Nu är jag tillbaka i Stockholm igen för att titta på Stockholm Open, eller Nordic Open som det heter. Och igår så var jag ju här också, och då lyssnade jag på ett föredrag eller en presentation av Thomas Högstedt och Pimpin Johansson. Det var arrangerat av Pace. Och Thomas inledde och pratade ganska länge om hur han tränar bra proffs, bra spelare och bra juniorer. Han visade övningar som han gör då med en levande boll eller live boll. Att han startar igång bollen och sen slår man kanske några slag på ett speciellt sätt och sen kör man. Två övningar som han visade, en var att spela tre slag i mitten av banan med bra längd och bra spin och pressa motståndaren bakåt för att sen då spela ett tufft slag ute i forehandhörnet och sen backhandhörnet till exempel. Så det var ganska enkla övningar som han visade, som man brukar köra med de bästa spelarna. Sen visade också Thomas en hel del övningar där han matar bollar och tränade då olika spelmönster. Men framförallt så gick träningen ut på att bli duktig på att ta hand om korta bollar som du har skapat. Att du kan gå in i djupled och sätta ännu mer press på motståndaren. För det är mycket det handlar om, att den som först får press på motståndaren är oftast den som vinner bollen på hög nivå. Sen kom Pimpin Johansson in och pratade om sin relation då med Thomas Högstedt. Han har ju haft honom som tränare, och sin pappa Leif, hur de tre jobbade tillsammans. Och de berättade lite extra om serve, just hur Pimpin hade då utvecklat sin serve. Från att ha en bra serve men gjorde vissa förändringar, en bredare stance till exempel. Han stod bredare mellan fötterna och han gör uppkastet på främre foten så att säga, hur det hade då utvecklat hans serve till en riktigt hög nivå. Han hade ju världsrekordet i antal serves i en match. Han slog ju 52 serves mot Andre Agassi, som då var kanske världens absolut bästa returtagare. Så det var en hel del godbitar som var intressanta att lyssna på. Jag tyckte Pimpin hade en hel del kloka ord att säga. Det var intressant att höra hur han tänkte för att maximera sin tennis, maximera det han var bra på. Han sa det att om jag spelar för mycket backhands, enkelt beskrivet här nu, så kanske han inte var ens topp 1000 i världen. Men kunde han då maximera sitt spel med framförallt serve och forehand, då kunde han ligga riktigt högt på ranking, vilket han också gjorde. Han var nia i världen som bäst och semifinal i US Open till exempel. Så det var intressant att höra lite hur Pimpin tänkte. Så det var några godbitar från gårdagens presentation av Thomas Högstedt och Pimpin Johansson, den som arrangeras av Pace då.